av dessa arkitektbyråer för att bygga en klassisk byggnad än i en byggstil som harmoniserar på Blasholmen. Kunde ett förslag av dessa 10 få se ut, och det hade varit spännande. Men det vågar man inte, därför arkitekter kallar det för pastiche och annat. Jag tycker det är väldigt olyckligt. Där får vi faktiskt avsluta den här Stockholmsdebatten, för vi har dragit över på tiden med någon minut. Tack så mycket för att ni alla deltog här uppe på scenen, och tack för att ni lyssnade.